Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkommen till vloggen idag. Jürgens heter jag. Hoppas ni har en trevlig söndag, för det har jag. Vet ni vad? Just nu pågår Dreamhack och jag var faktiskt nere där en sväng och hälsade på. För att se hur det var helt enkelt. What's the fuss about? Så att säga. Så att vi skickar direkt ner, eller klipper över till mitt besök på Dreamhack. Såg du mig där? Om du gjorde det, varför hälsar du inte? Ja, tack Jürgen. Jag är här på Dreamhack som ni ser här i bakgrunden. Tänkte gå in, men jag vet inte, det känns väldigt tomt här. Det är liksom ingen här. Jag vet inte vad jag ska göra här liksom. Det ska ju vara fullt med folk, fullt med data, fullt med häftigt, fullt med ballt. Förra året skulle jag gå ner hit, men det var ju både för kallt och för... Ja, det gick inte som jag hade tänkt helt enkelt. Men nu är jag här och det ser ut så här. Det är liksom tomt. Så... Jag vet inte. Jag ska nog ta och gå någonstans där man kan hitta lite brudar. Ja, det var väl lite fail det där kanske. Vet ni vad? Jag ska någonstans där brudarna finns. Och det är inte på Dreamhack, utan det är här. Här finns alla brudar! Nu vet jag vart alla tjejer eller killarna är på Dreamhack. Tjena! Tjena! Hej hej! Här är party! Yes! Jag hoppas att dagens vlogg var till ert nöje. Förra året på Dreamhack Winter så spelade jag in en liten trollololololol-video. Och jag tänkte att det var dags att följa efter i spåren utav den. Så jag körde en till. Men som sagt, det har varit Dreamhack i helgen och är det fortfarande. Och det har varit Summerburst i helgen också. Där min kära vän Micke var, och det var därifrån jag fick filmen ifrån Summerburst. Sen vill jag tacka Andreas för kortet ifrån Dreamhack. Tack så mycket. Det tog väldigt lång tid för folk att skicka kort överhuvudtaget. Jag fattar inte, hur svårt kan det vara att ta ett kort liksom? Jag vet inte. Jag hoppas att ni får en fortsatt trevlig söndag. Det här var lite rolig vlogg, hoppas jag att ni tycker. Imorgon måndag och på tisdag så har jag studiedag med jobbet. Vilket betyder att det blir... måndagsvloggen kommer komma lite sent, eller ganska väldigt mycket sent förresten. Så vill ni kolla på den så får ni väl sitta upp och vänta. Annars kan ni ju se den dagen efter om ni känner för det. Men bara som ni vet så kommer vloggen imorgon sent, och då kommer det också vara bilder ifrån mina studiedagar som jag var på. Tack för att ni tittade och ha en fortsatt trevlig helg. Söndag! Så här gör du för att nominera Jürgens till årets vlogger på Veckorevyns Blog Awards. Du går in på veckorevyn.se. När du har kommit in dit så scrollar du ner lite grann, så kommer du se en bild som heter Blog Awards. Du scrollar ner förbi alla kategorier som finns. Längst ner så kan du nominera. Jag vill nominera följande bloggare till Blog Awards. Du skriver Jürgens. Adress till bloggen. Du skriver http. Ja, ni kan det där. youtube.com/jürgenet3. Sedan är det dags för en motivering. Här kan du skriva i stort sett vad som helst. Ja, glöm inte att välja kategori också. Årets blogger. Här kan du skriva en motivering till varför du tycker att jag ska vinna Blog Awards. Så det är bara att skriva någonting där som får en bra motivering. Man kan säkert vinna någonting också, du misstänker. Ja, sen så skriver du i den här lilla koden som är där nere och se till att du har skillnad på stora och små bokstäver. Sen klickar du på skicka och whips, så är det klart. Tack för att du nominerar mig. Nu prenumererar du och sen går du och lägger dig.